När Lennart Ekdal öppnar dörrarna till sitt program klockan 21:15 ikväll har han med sig en mycket svårfångad man i studion. Det är Volvos store ledare Sören Gyll som är tuff men märkbart berörd av alla uppsagda anställda. Ekdal efter nyheterna och vädret. Ja, det handlar om patienter som blir feldiagnostiserade. Det handlar om fotbollsfanatiker och fördomar mot överviktiga. Det handlar om kalla fakta.